السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مينا بنر. Vår tacksamhet till Allah är att vi dyrkar honom med de bästa handlingar och det är genom bönen. Men vet ni, mina vänner, hur man ber? Innan bönen måste vi förbereda oss inför bönen genom att utföra några saker som till exempel tvagning och ta på oss rena kläder. Sedan står man på en ren plats med ansiktet mot Kaaba och lyft sedan händerna upp till öronen och säg Allahu Akbar. Lägg sedan händerna på bröstet med den högra handen över den vänstra. Läs Koranens första sura, surat Al-Fatiha. Recitera något kapitel ur Koranen också. Sedan säger man Allahu Akbar och bugar sig och lägger händerna på knäna och säger Subhana Rabbi al-Azim tre gånger. Sedan reser man sig medan man säger Sami Allahu liman hamida. Direkt efter säger man Rabbana wa lakal hamd. Sedan faller man ner på knä, det vill säga sujud, och säger Allahu Akbar med pannan och näsan mot marken. Säger man Subhana Rabbi al-A'la tre gånger. Sedan ställer jag mig upp till den andra rak'an och gör precis samma sak som du gjorde på första rak'an. Men ställer sig för att resa sig upp efter sujud. Sätter man sig ner och läser tashahud. Efter det avslutar man bönen med att vända huvudet åt höger och rikta till blick mot din högra axel och säg Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gör samma sak med vänster och bönen är tre rak'a som maghrib. Bönen så ställer jag mig upp efter tashahud och läser bara surat al-Fatiha. Sedan bygger jag och går ner i sujud och sätter mig ner på den sista tashahud. Eller ställer mig på upp om jag ska be Isha bönen. Sedan sätter jag mig ner och läser tashahud. Sedan avslutar jag min bön med Assalamu alaikum wa rahmatullah på det här sättet har vi utför vår bön rätt. Må Allah acceptera från oss och er. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.